Då är vi i Vallkärra igen och ni är välkomna hit ännu en gång. Vi har den 2 augusti och vi har kommit en bit i skörden. Den mesta av rapsen här omkring är skördad och de flesta har börjat på höstveten. Den veten som har blivit tröskad och avkastat bra, en bra bit över medel, gissar jag att vi kommer hamna på. Nu har vi ju 75% kvar av vetet att tröska, så mycket kan ju hända fortfarande med falltal och andra kvalitetsaspekter. Vi har även på detta fältet, som ni nog ser på drönarbilderna, en del torkskador och där tappar vi ju skörd direkt. Men som tur är har vi inte jättestora arealer där det växer höstvete i år med sand i botten. Men just nu är jag väldigt glad och det ser väldigt hoppfullt ut. Vi odlar detta året en specialsort till Lille Harry Valskvarn. Den heter Barranco och har avkastat över 11 ton, närmare 11,5 ton. Och proteinhalten i den ska ligga högre vid samma gödsling som våra vanliga sorter. Och den låg på 13%, 13,3 till och med. Så hittills har 2019 och höstvetet varit en ren glädje. Med så hög avkastning och höga proteinhalter så kan jag inte vara annat än väldigt, väldigt nöjd.